Jag är Reka från Adam och Eva på Palais och jag vill gärna visa er hur man gör waves i håret med en rättetång. Till det behöver vi alltså en borste, en klipa, värmeskyddande spray, en texturspray och en rättetång. Vi börjar med att dela in håret. Så sprayar vi värmeskydd för att vara snäll mot håret. Vi borstar igenom för att få en jämnt utgångsläge. Och så börjar vi styla ifrån ansiktet. Och varannan passé mot för att ge en jämn balans i krullarna. Och så tar vi nästa mot ansiktet. Och så kör vi en efter en. Den vid ansiktet tar jag alltid ifrån. Då är jag färdig med första delen. Då tar jag ner resten av passéerna. Sprayar vi först värmeskydd. Och samma sak här, att vi tänker på att jobba med varannan passé ifrån ansiktet och varannan passé mot ansiktet. Där är vi inne på den sista passén. Vi låter håret kylas av lite grann. Så tar vi lite texturspray. Och så gör vi waves med rättetång. Kom gärna inom Palais för fler tips och tricks.